Oh my god, du dödar mig. Alltså, var det skönt eller? Gud ja, men du får inte säga till någon att jag har varit här eller sprida det här till någon av dina vänner. Nej. Bror, gick du med den där tjejen? Bror, jag körde skit. Svär! Jag körde hela natten plus en morgon runt min fucking bror.